Jag heter Johanna Frändén. Som sportjournalist skriver jag ofta texter som handlar bara om fotbollen. Om det som händer på plan, om spelet, om resultaten. Men ibland så händer det också saker i världen som man vill ta in i sportjournalistiken. Det kan till exempel vara någonting som händer i samhället eller i världen i stort och som påverkar många. Och då skriver jag om hur det visar sig i idrotten. Ett exempel på en sån fråga är Black Lives Matter-rörelsen. Black Lives Matter betyder ju ordagrant svarta liv spelar roll. Och det är en rörelse som vänder sig mot den rasism och det våld som drabbar svarta afroamerikaner. I den här frågan har det skrivits en hel del artiklar om att det svenska damlandslaget i fotboll valde att visa sitt stöd för Black Lives Matter-rörelsen och gå ner på knä inför en stor och viktig EM-kvalmatch. De ville helt enkelt tydligt visa att de tycker att alla människor ska behandlas lika. Såna här artiklar och såna här händelser sätter igång en massa frågor om idrott och politik. Om de hänger ihop eller inte. En del tycker att idrott och politik inte hänger ihop alls. Och andra tycker att det är självklart att ta upp politiska frågor och samhällsfrågor också inom idrotten. Vill man skriva om ifall politik och idrott hör ihop kan man göra det i en utredande text. En utredande text ska innehålla både för- och nackdelar och belysa båda sidorna. Men jag säger inte mer än så om utredande texter just nu, för nu vill jag ha dina bästa tips på hur jag ska skriva en utredande text och vad den ska innehålla. Du kan utgå från de här frågorna. Vad ska jag tänka på när jag skriver en formell text? Hur ska jag tänka för att framstå som objektiv när jag skriver? Hur får jag min text att bli mer nyanserad? Hur skriver jag fram ett bra resonemang och hur håller jag en röd tråd i texten? Som hjälp till detta kan du titta på alla avsnitt av Skrivjouren och de arbetsblad som finns. Lycka till nu!